Ja. I den här filmen ska jag visa hur man kan jobba med Google Drive och lägga till dokument och dela dokument. Jag har en konto här som heter visning@runocity.com som jag ska börja ifrån. Och vad jag gör är att jag klickar på den här prickiga knappen och väljer appen Drive. Här inne så ser vi att vi är just nu inne i roten på Drive. Och härifrån kan jag då skapa mina dokument. Och jag tänkte visa hur man skapar Word-dokument. Så jag klickar på New och så väljer jag Google Docs. Och det första jag brukar göra när jag skapar ett dokument är att spara dokumentet direkt så att jag inte får bara den här att stå Untitled Document. Så jag skriver ett annat namn. Enter. Och då ser vi också att den sparar automatiskt. Så jag behöver inte spara det. Jag behöver inte gå in i File och välja spara. Jag kan om jag vill välja Ctrl S för att spara på PC och Commando S för att spara på Mac. Det här dokumentet ligger nu rakt i roten. Jag kan stänga det här dokumentet och se att det finns där. Jag ska skapa ett Excel-ark också. Sådär. Stänga det fönstret. Sen så kan det ju vara kul att vilja separera sina dokument, för det kan ju bli en hel del. Och vad jag brukar göra är att jag skapar mappar för olika typer av jobb. Så jag väljer att klicka på New och skapar folder. Trycker Create. Och då har jag nu en mapp där. Och den kan jag se på två sätt. Antingen ser jag det här fönstret eller så tittar jag i vänsterkolumnen. För att se den i vänsterkolumnen så måste jag klicka på den där pilen bredvid My Drive. Då ser vi den där. Jag kan nu markera de här bilderna, eller vad säger jag, dokumenten, och lägga in dem i min Drive. Så enkelt var det. Och så kan jag klicka på min visningsfil och då kan jag se att de finns där också. Sen så kan det ju vara så att du vill dela ett dokument med en person som du håller på att jobba tillsammans med. Dubbelklicka på den här filen och sen så skriver jag någonting här först. Och sen så tänker jag nu dela det här dokumentet med en annan person. Jag har ett testkonto här som heter just test. test@runocity.com. Så jag ska dela den med personen som har kontot test. Och för att göra det så öppnar jag då mitt dokument och så klickar jag på share. Och så skriver jag i personens mailkonto. Och det är ju viktigt att kontot som personen har är ett Gmail-konto, för annars fungerar det inte. Jag vill att personen ska bara kunna titta på den här filen, så jag väljer att klicka på att bara se. Och så skickar jag ett litet meddelande till personen. Testpersonen kommer då få ett mail. Här har vi den. Och då så säger den att du har fått ett dokument som någon vill visa dig. Så jag klickar på den. Och så fort personen är inne så kommer den som äger dokumentet se att du är inne. Du kommer se att just nu så ser du bara första bokstaven i ditt namn. Men hade du haft en bild så hade personen sett en bild på dig här. Och om du är inne som den som äger så kommer testpersonen se att du är inne också. Och kommer även se vart någonstans med markören du står.
Så om jag flyttar markören i visning så ser jag att då ser ägaren det. Nu kan inte ägaren skriva någonting här. Men det kan ju som sagt, då, när jag säger ägaren kan ju skriva, men inte den som tittar som har fått delat dokumentet. Men ägaren kan ju det, så jag skriver någonting här. Och då ser du, eller testpersonen ser när du skriver samtidigt. Men den här personen känner sig att nu vill jag också vara inne och skriva någonting. Och för att kunna göra det så måste ju då ägaren se till att du får rättigheter att skriva. Och då kan ju testpersonen helt enkelt klicka på den här knappen Request Edit Access. Och då får ägaren det som ett litet mail och så kan personen se till att ändra på inställningarna. För att ändra på inställningarna så går man in under Share igen. Och under Share så ska vi då se till att hitta personer som kan dela. Och då klickar vi helt enkelt på Advanced. Och då ser vi här är personen. Och vi vill att den ska kunna editera. Så vi klickar på Can Edit. Och så sparar vi. Och trycker Done. Och sen så får ju personen som är testperson få uppdatera sidan. Och nu kan personen skriva här. Men man kan mer än så. Man kan även, det kan ju vara så att man ska dela dokument men man är inte intresserad att förstöra personens förstöra i själva dokumentet. Men om man vill skriva någonting till personen, då kan man använda kommentarer. Och då kan man klicka på den här lilla knappen. Och då ser ägaren det. Så. Sen så finns det andra möjligheter. Du kan också se till att vilja dela dokument på flera. Du kanske vill ha kunna lägga upp flera dokument som sen testpersonen ska kunna titta på. Och för att slippa hålla på att dela för varje dokument så kan man se till att man lägger upp en mapp som man delar. Och sen allting man lägger i den mappen kommer testpersonen kunna titta på och använda sig av. Jag skapar en ny mapp. Och sen tänker jag dela den här. Då markerar den. Och sen klickar jag på dela. Och skickar iväg ett mail till personen. Och jag vill att den ska bara kunna titta på den. Testpersonen får ju då ett mail. Och kan då öppna filen. Eller mappen. Och ser jag ju att den är ju tom. Sen så kan det vara intressant för personen att kunna ha tillgång till den hela tiden. Så då kan ju den lägga den i sin egen drive. Då klickar den på Add to Drive. Då stänger vi den här visningdelen. Kollar i mappen. Då ser vi att vi har fått in den här. Den är ju tom. Den har ingenting i sig. Och inte här heller. Nu kan personen vilja lägga till saker som test kan titta på. Så då kan vi dra filer eller skapa filer. Till att börja med, jag tänkte att jag ska visa hur man kan skapa ett dokument rakt i en specifik mapp. För att göra det så måste du se till att vara i den specifika mappen du vill att den ska ligga i. Och sen skapa ett nytt dokument.
Så. Och då dyker den upp här för testpersonen. Sen så kan du också lägga till andra typer av saker. Du kan lägga in bilder, andra typer av filer, Photoshop-filer och så liknande. Här är några filer. Och för att lägga till dem, nu har jag dem på min dator. Då kan jag markera dem och så kan jag bara dra in dem i den här mappen. Och så kommer de dyka upp så att testpersonen kan se dem och andra sig ut dem. Nu kan ju inte den här personen ta bort dem. Det kan bara ägaren. Och då försvinner de automatiskt från testpersonens konto. Sen så finns det också andra möjligheter. Du kanske vill som person lägga upp filer. Men kanske ladda ner filer. Och till exempel så har jag den här visningen som ett dokument. Om jag laddar ner den så kan jag högerklicka på dokumentet och välja ladda ner. Och så lägger den på i en specifik mapp. Och då kommer den laddas ner som ett Word-dokument. Men jag kan ju även göra så här. Jag kan ju skapa ett nytt dokument i Word. Spara på min dator. Och sen ladda upp den till min mapp. Och då kan jag dra den här till filen här, eller till mappen. Och sen så kan jag också titta på den. Just nu håller den på att ladda. Och då ser du alla som är Word-dokument som du har laddat upp kommer få Microsofts Word-logga. Du kan titta på den, men du kan inte editera den. För att kunna editera den så måste du öppna den som ett Google Docs. För att göra det så klickar du på Google Docs. Och sen kan du ändra den. Och när jag tittar på den i Google Drive så ser jag att du har nu fått två stycken dokument. Det är den ena som är som du har laddat upp och sen den konverterade. Och det var lite om att ladda upp filer, skapa filer och jobba med Google Drive och dela filer i Google Drive.